Vi ser honom ofta inreda hus runt om i Sverige, men sitt eget hem håller Ernst Kirchsteiger privat. Programledaren bor med sin familj i ett 1700-talshus utanför Örebro och är försiktig med att bjuda in utomstående. I en intervju med Sveriges Radio har Kirchsteiger berättat att hemmet är en av få platser som känns helig och som han vill ha för sig själv. Men journalisten Thomas Tengby som gjorde intervjun beskriver inredningen som rofylld, ljus och vilsam. Även TV4s Nyhetsmorgon har haft den sällsynta möjligheten att besöka TV-profilens bostad. Familjen Kirchsteigers hus har en tomt på omkring 6000 kvadratmeter och ett taxeringsvärde runt 1,4 miljoner kronor.